Då får vi se när han dyker upp här nu, va? Jag filmar. Tror han nöjer sig med ett varv, eller? Han kommer rippa. Men det märks när man inte står i solen så är det ju fan med kollare. Plonk. Det var relativt tyst där. Jävlar. Nu kommer Lilleman in. Ja. Kommer han? What the man? Vad säger du, Gösta? Roger, jag tar en sväng till efter dig. Efter dig. Jag ska ta en kopp kaffe nu. Vad säger du? Aldrig mer. Jag vinner i alla fall. Inte på vintern. Det är roligt i alla backen. Det blir stopp. Åh, vad spontant.